Sista flugmönstret i den här serien är komponerat utav två stycken svenska erkänt skickliga flugfiskare och flugbindare, nämligen Kenneth Boström och Lennart Bergqvist. De har komponerat en imitation utav den stora nattsländan. De har komponerat den här med två stycken material, hjorthår och flyright. Hjorthåret lämpar ju sig alldeles särledes bra till att göra torrflugor med. Det är nämligen så här att på vintern när hjorten eller rådjuren, det är ungefär samma, alltså likvärdiga material eller hår i den pälsen. På vintern så blir håren fetare och innehåller små kanaler utav luft för att helt enkelt täta mot kylan bättre. Och det kan man ju nästan förstå att ett hår som har fullt med luftkanaler ger en otroligt fin flytförmåga. Tekniken när man binder de här flugorna är, tycker många, kan vara både omständig och svår. Men jag tror att vi ska få till det på ett bra sätt även den här gången. Det är ofta den här flugan som avslutar en flugbindningskurs exempelvis. Och därför har jag valt att ha den här flugan som avslutande fluga till den här serien också. En vanlig fisketeknik när man fiskar en streaking caddis som den heter är att man fiskar den med lite småryck upp i ytan och kanske rycker till ordentligt så att den nästan dyker ner och ger ordentligt med väsen av sig när man fiskar den. Tolvans öringkrok kommer jag att använda till den här, men den går även utmärkt att binda på en åttans drivmekrok också faktiskt. Så att en nattsländig imitation som imiterar de riktigt stora nattsländerna. Mycket populärt mönster i sjöar och tjärnar efter regnbåge. Så en tolvans krok använder jag till den här. Bindtråden. Tvärs över. Fäster in ordentligt och klipper av tampen. Linda bak till krokböjen. Så där. Kroppen lindar jag ut av Flyright nummer 20. Det kan verka lite motsägelsefullt att man använder Flyright till en fluga som ska flyta så högt, för att Flyrighten är ju inte så där himla bra flytkraft i. Men meningen är att man, när man fiskar den här flugan, att man impregnerar kroppen. Och om man skulle glömma det så flyter flugan ändå precis lika bra, eller nästan lika bra. För att hjorthåret i sig har en sån otrolig flytkraft. Så att lite flyright så här. Och dubba på det här i små portioner på bindtråden. Och nattsländekroppens profil, den är inte helt sällan sådan att den är lite tjockare i den bakre delen än vad den är i den främre. Så det tänker jag försöka ta fasta vid nu när jag lindar den här kroppen. Alltså lite mer dubbing i den bakre delen. Så det innebär ju att jag får lägga på mer dubbing i början här. Så där. Linda på dubbingen. Titta, där var det mycket hår. Så här, ganska tätt till en början. Och sen så lindar jag på dubbingen nästan hela vägen fram till krokögat på det där sättet. Nu kommer jag att göra något lite annorlunda. Jag kommer att gå bak med bindtråden tillbaka något varv över dubbingen. Vingen och huvudet gör jag med hjälp av hjorthåret. Och det är så finurligt hjorthåret därför att när man lägger bindtråden över det så viker det sig. Så att om jag lägger bindtråden tvärs över så där, så kommer alltså hjorthåret att nästan fällas upp så här, eller åtminstone vinklas väldigt, väldigt tydligt. Så att jag tar hjorthåret och håller en liten bunt med vänster hand. Och det jag vill nu, för det ser så himskans dumt ut annars, så är det att topparna, spetsarna, det är de här,
ska ligga så jämnt som möjligt. Antingen så bryr man sig om det som jag gör, eller så gör man det inte. Men om man gör det så kan man använda den här koppartråden. Så använder man hålet som är i mitten på spolen. Och så trycker man ner fibrerna i hålet och så liksom pillar man, mojsar man till håren lite grann så här. Skakar den här. Då lägger sig faktiskt topparna otroligt jämnt och fint. Titta. Så de liksom de plattas till så att de lägger sig till rätta. Så där håller fibrerna med högen först och tittar och då får jag en naturlig böjning på fibrerna här. Nu ska håret fästas på ovansidan utav krokskaftet. Så då mäter jag in längden först. Hur lång vingen ska vara. Och så där ungefär. Jag ska peka bak kanske 4-5 mm bakom krokskaftet. Byter grepp och håller hjorthåret med vänsterhanden. Precis där jag ska ha den. Nu är det viktigt att jag håller ordentligt. Här lägger jag först ett icke åtdraget varv. Lite försiktigt. Och sen drar jag åt materialet. Och titta vad det reser så fint. Jag lägger ett varv till. Så där. Nu gör jag faktiskt så här. Att jag går fram med bindtråden. Genom hjorthåret. På det där viset. Och sen så plockar jag upp hjorthåret. Stryker det bakåt lite grann. Och lindar ett litet huvud. Här framför. Nu står allt hjorthår rakt ut ifrån krokskaftet. Nästan 90 grader. Nu är själva bindmomentet till den här flugan just avslutat. Vippfinisherknuten. Får avsluta huvudet. Nu ska flugan klippas. Och jag brukar göra så här. Att jag klipper flugan genom att hålla den i krokskaftet i handen. Och gör inte så att ni klipper hjorthåret framifrån. För att då följer man så att säga det hållet fibrerna vill luta sig åt. Så att klipp den bakifrån, då blir det enklast. Så börja med ett ordentligt klipp från ovansidan. Följer den runt så här. Undersidan vill jag ha helt flat. Helt flat. Så därför så skjuter jag in saxen under. Och så klipper av. Så att inte det sticker ut några spetsar eller några fibrer. Längst undersidan. Så där. Och så formar jag till flugan så att den blir svagt taperad. Den ska vara lite spetsig i framkanten. Där. Och det här kan man sitta och plocka och klippa med länge, länge. Det beror på hur noga man är. Men om man får till det någorlunda så där så brukar jag vara ganska nöjd sen. Alltså en Streaking Caddis. Den sista flugan i den här serien blev en stor nattslända som brukar fungera väldigt bra i framförallt sjöfiske. Det var den sista flugan i serien. Det finurliga med de här 8 flugorna tycker jag. Det är att om man behärskar alla de bindteknikerna som ingår i de här 8 flugorna. Så klarar man att binda merparten av alla flugor som man behöver vid sitt vanliga flugfiske. Flugorna som är bundna de och utmärkt använda allt ifrån norra till södra Sverige i strömmande vatten till sjö eller till och med till hav. När jag började en gång att lära mig att binda flugor så gjorde jag det ifrån Allan Petterssons instruktiva bok Modern flugbindning. Det som är roligt är faktiskt att den här boken fortfarande finns att köpa. Och vill man ha ett komplement i bokform så
skulle jag verkligen rekommendera den här boken som är skriven av Allan Pettersson och illustrerad av Gunnar Jonsson med flugmönster framtagna av den omnämnde Lennart Bergqvist. Nu så har man ju gått vidare ett steg i teknologin till DVDns underbara värld. Och jag tycker att det finns många poäng att tjäna när man ska lära sig att binda flugor utifrån en DVD. Man ser nämligen hur flugorna växer fram och man ser varje moment. Man ser kanske till och med moment som är svåra att beskriva i ord. När du tycker att du har utvecklats tillräckligt mycket i din flugbindning och du vill gå vidare till ytterligare ett steg eller höja svårighetsgraden ytterligare ett snäpp, så måste jag så här passa på att rekommendera min andra film, eller min första film som vi gjorde, som heter 12 flugor för strömmande vatten. Och här är det 12 stycken flugor som är lite svårare att binda än de här 8 som vi hittills har bundit. Innehåller också några nya bindmoment som vi inte har gett oss på här. Dessutom ingår det fiskeinstruktioner om hur de här flugorna som finns i filmen ska fiskas med. Och vill man ta steget ytterligare för att ge sig på något kanske lite extra svårt, så finns det faktiskt en tredje film som heter Flugbindning och flugfiske med CDC-flugor. Och där handlar det uteslutande om hur man binder flugor med ett väldigt fint torrflugematerial som har blivit mycket populärt de senare åren. Materialen till alla de här flugorna som vi precis har bundit finns i Flydressings nybörjarset. Här finns precis varenda grej. Här finns hackeltången, här finns saxen, vipfinisher, trådrullehållaren, flugbindningstråden, alla de här materialen. Men om du inte har den här nybörjarsatsen, så finns alla de här materialen som vi använt i filmen att köpa i alla hyfsat välsorterade fiskebutiker. Så det är inga material som är något särskilt svåra att få tag på. För mig har det varit ett stort nöje att få visa dig hur man börjar med sin flugbindning. Och jag hoppas verkligen att öva på och att just du kommer att fastna för flugbindningen. För det är en härlig hobby och det är ett bra komplement till flugfisket. Och framförallt så är det någonting som är otroligt härligt att sitta och greja med mörka vinterkvällar. Varva ner och planera inför sommarens fiske kanske. Lycka till!